Vi ska fortsätta utfrågningarna av ungdomsförbundens ledare. Och det är ju Sverigedemokraternas dag idag. Och partiledaren Jimmie Åkesson, han har på en presskonferens som ni kunnat se här på svt.se under förmiddagen lanserat en satsning på heltidsjobb inom offentlig sektor. Och vår gäst är alltså Gustav Kasselstrand som är ordförande för ungdomsförbundet SDU. Välkommen hit. Tack så mycket. Vad tycker du om det här förslaget? Det är ett bra förslag. Vi vet att väldigt många som kommer in på arbetsmarknaden gör det genom att de går från arbetslöshet till deltidsarbete och sedan till heltid. Så om man kan stärka möjligheterna för människor att gå från deltid till heltid så är det någonting som är väldigt positivt. Samtidigt ska jag säga att jag generellt sett har en skeptisk inställning till att politiker har någon stor förmåga att lösa arbetslösheten. Det måste till ett ökat fokus i Sverige på att arbetstagare gentemot företagare som skapar arbeten. 6 miljarder kronor nästan kostar den här satsningen. Tycker du att det är rätt fråga att satsa på? Ja, alltså gör man bedömningen att de här 6 miljarder kommer att få effekt på arbetslösheten så är det ju välinvesterade pengar. Men samtidigt så bör man ju givetvis ha full kontroll på att det här är en satsning som kommer att ge effekt. För att det finns en rad olika arbetsmarknadspolitiska satsningar där man i praktiken sköljer miljarder ner i vattnet i sjön. Och arbetsmarknadspolitiken har ju präglats under årtionden av en enorm ineffektivitet på olika satsningar som inte har lett till arbete. Och det beror i mångt och mycket på att Sverige har saknat en god utbildningspolitik. Mm. Den svenska skolan är i förfall och människor får inte rätt kunskaper till arbetsmarknaden. Jimmie Åkesson var väldigt tydlig idag med att det här är för att locka kvinnliga väljare. Varför är relativt få kvinnor som röstar på Sverigedemokraterna? Jag tror att den enskilt största förklaringen till att vi har haft svårt att rekrytera kvinnor beror förmodligen på att det har funnits ett socialt stigma för att aktivera sig i Sverigedemokraterna som en politisk företrädare. Och kombinerat med en viss hotbild mot Sverigedemokraterna så har det här hållit kvinnor tillbaka. Men vi vet också att vi har ett relativt stort stöd bland kvinnor. De delar våra åsikter i ganska stor utsträckning. Ja, men dubbelt så många av dem som röstar på Sverigedemokraterna är ju män. Det är väldigt mycket mer män. Det har funnits lite olika opinionsundersökningar här. Det har funnits opinionsundersökningar som tyder på att kvinnor i väldigt stor utsträckning också röstar på partiet. Så det finns olika uppgifter. Men jag tror att det viktigaste är att vi kan rekrytera kvinnliga politiska företrädare i större utsträckning. Vilket vi inte har lyckats med idag. Men menar du alltså att Jimmie Åkesson har fel? Det är inte så att ni har svårt att rekrytera kvinnor? Jo, det har vi absolut. Och framförallt som företrädare för partiet. Det är ju där vi verkligen måste rekrytera kvinnor. Jag tänker på de kvinnliga väljarna. Ja, alltså det är mycket, mycket mer kan göras. Men jag tror att det här kommer att vara någonting som sker också per automatik i takt med att våra åsikter vinner mer mark i det svenska samhället. Och i takt med att vi blir mer accepterade som parti så kommer också kvinnor att komma. Hur mycket handlar det om er politik? Det tror jag att det handlar om i mindre utsträckning. Det handlar i större utsträckning om den allmänna acceptansen för Sverigedemokraterna i samhället och möjligheten att rekrytera kvinnliga politiska företrädare. Samtidigt så driver SD sänkt abortgräns från 18 till 12 veckor. Ni driver också sambeskattning. Enligt jämställdhetsexperter så är det inte särskilt kvinnovänliga förslag. Nu försöker ni då idag nå kvinnliga väljare genom satsningen på offentlig sektor. Hur går det här ihop? Ja, väldigt skeptisk till att så kallade svenska jämställdhetsexperter ska föra talan för alla svenska kvinnor i det svenska samhället. Jag har ganska lågt förtroende för dessa så kallade experter. Jag tror att vi kan rekrytera kvinnliga väljare precis som liknande partier har gjort nere i Europa. Om man tittar på vår typ av partier i Europa så finns det ingen större skillnad i vilket stöd de har mellan män och kvinnor. Men sambeskattning, är det bra jämställdhetspolitik? Ja, absolut. Och sambeskattningsförslaget är ju någonting som vi har drivit länge inom SDU och någonting som jag tror att väldigt många familjer skulle tjäna på. Sen är det ju såklart tråkigt att det finns en besatthet från svensk media att hela tiden göra allting till ett perspektiv om män och kvinnor. Det finns andra egenskaper hos människor än att de är just män och kvinnor som man kan fokusera på. Samtidigt vet vi ju att när man tog bort sambeskattningen så var det 1 miljon hemmafruar som kommer ut på arbetsmarknaden. Säger inte det någonting om det förslaget? Ja, men alltså, det finns ju många europeiska länder idag, Storbritannien, Tyskland och andra europeiska länder som har ett sambeskattningssystem där man har en frivillig sambeskattning. Och de här länderna har ju klarat den omställningen väldigt, väldigt väl. När vi räknade på det här genom Riksdagens utredningstjänst så visade det sig att
hundratusentals hushåll skulle få en skattelättnad om man kunde välja att frivilligt ingå sambeskattning. Så att jag tror att det absolut är någonting som skulle stärka familjens roll i samhället och därmed också kärnfamiljens roll. Samtidigt är det ju så att i många andra länder så jobbar inte kvinnor alls i samma utsträckning som i Sverige. Men jag vill ändå fråga dig om att Jimmy Åkesson, han pratar ju idag om att man vill nå kvinnliga väljare. Han pratar om jämställdhetssatsningar. När ni höll seminarium igår, SDU, med tre ungdomsförbund från nationalistiska partier i Europa, så pratade ni mest om olika hot mot nationalstaten. Det är två olika ingångar. Vad beror det på, tror du? Förstår inte riktigt i fråga. Även kvinnor är en del av nationalstaten uppenbarligen. Så att man talar om nationalstaten är ju givetvis någonting som ligger i allas intresse. Men inga satsningar mot kvinnor, det är så jag menar. Nej, vi tror inte på att man behöver någon specifik satsning för just kvinnor. Utan vår politik tilltalar ju alla människor i Sverige. Såväl kvinnor som män. Och vi har ju också sett i SDU att vi har relativt många kvinnliga företrädare inom ungdomsförbundet. Så att, jag tycker att det är en icke-fråga och någonting som ni försöker spela upp för att ni hela tiden har de här genusglasögonen på er när ni tittar på svensk politik. Men det är ingen markering mot moderpartiet som politiska bedömare har menat? Vilken då? Att ni väljer att prata mycket om nationalismen medan moderpartiet pratar om socialkonservatism. Nej, det är ingen markering utan vi tror ju på nationen som gemenskap. Så det finns ingen motsättning där? Nej, det tycker jag inte. Hur viktigt är det för dig som ungdomsordförande att vara lojal mot moderpartiet? Det är ju viktigt till en viss gräns, men samtidigt så måste jag också ha egna händer att kunna formulera min egen politik och den politik som SDUs medlemmar har slagit fast på våra kongresser. Och jag tycker att SDU ska fungera som vilket ungdomsförbund som helst gentemot sitt moderparti. Jag har en ganska så avslappnad inställning till att SDU är ett ungdomsförbund som emellanåt kan kritisera moderpartiet när vi tycker att de är ute på fel väg. Och som sagt så tycker inte jag att det är någonting särskilt dramatiskt utan någonting som både SDU och SD kan må bra av. Men ändå nyfiken, du har ju varit kontroversiell inom partiet. Du offentligt kritiserade Israel-Palestina-politiken och det ledde till att du fick lämna din post som politisk sekreterare i partiets riksdagsgrupp. Har det påverkat dig på något sätt som ungdomsordförande? Det har ju varit en process nu under ett par år där ungdomsförbundet har gått från att vara i praktiken en helt integrerad del av partiet till att nu fungera som vilket ungdomsförbund som helst som har en fristående politik men som fortfarande är en sverigedemokratisk som politik. Står mer utanför menar du? Ja, vi äger rätten att själva formulera politiken och i de allra flesta frågor så kommer vi att ha samma politik som SD men det finns vissa frågor där vi har formulerat en annan politik. Men det är klart att det här har varit en process och nu så är vi i en situation där vi fungerar som de flesta ungdomsförbund. Mm. Och det är också någonting som vitaliserar hela sverigedemokratin med tanke på att ungdomar söker ett ungdomligt perspektiv på politik som vi lanserar och ett ungdomsförbund måste få agera som ett ungdomsförbund. Men håller du fast vid den här kritiken mot moderpartiet när det gäller Israel-Palestina? Ja, absolut. Den är högaktuell. Ja. Så att du har inte tonat ner kritiken mot moderpartiet? Nej, alltså det är inte en fråga jag driver aktivt på något sätt och det är inte en fråga som vi talar om löpande på det här sättet. Men jag tycker fortfarande att moderpartiet har en alldeles för onyanserad bild av Israel-Palestina-konflikten. Och jag menar att SDU företräder en mer folklig uppfattning i Sverige kring svårigheterna kring den konflikten. Mm. Och att vi inte bara tar Israels sida i den konflikten. Ni vill inte se en tvåstatslösning? SDU vill ju se en tvåstatslösning. Ja, förlåt, ni vill se en tvåstatslösning, det vill inte moderpartiet. Och, ja, och jag är också generellt sett positiv till att Palestina nu har fått en uppgraderad status inom FN. Mm. Du har också riktat kritik mot att flera SD-toppar tvingats lämna sina poster. Jag tänker på Erik Almqvist till exempel. Mm. De senaste dagarna så har det varit debatt kring Kent Ekeroth som visat sig vara inblandad i sajten A-pixlat. Han tycks kunna behålla sin post. Hur ser du på det med tanke på de andra uteslutningarna? Ja, det är klart att han ska behålla sin post. Jag tycker att man ska värna om sina egna och inte agera med metoden att människor måste lämna så fort de gör någonting. Mm. Och därmed ser jag inga konstigheter med att Kent Ekeroth behåller sina poster. Men tycker du att Jimmy Åkesson är konsekvent i sin nolltolerans? Alltså det är svårt att bedöma fall från fall och det är svårt att bedöma liksom graden av konsekvens med tanke på att det är olika fall. Men som sagt, det är ingen hemlighet att jag tycker att Erik Almqvist kunde ha varit kvar i riksdagen med tanke på att han har bidragit med så mycket mer än vad han så att säga, då ställde till med i höstas. Det finns en inkonsekvens? Nej, det skulle jag inte säga. Jag vet inte om jag kan svara på den frågan med tanke på att fallen är så oerhört olika och vi får upp väldigt mycket fall i partistyrelsen där jag också sitter med och bedömer dessa fall.
Så hur mycket fall får ni upp? Ja, det är några stycken per möte. Allra sist vill jag fråga dig, du har varit ordförande 2,5 år. Det framöver, hur intresserad är du att bli partiledare? Ja, alltså, jag tycker att Jimmy gör ett kanonjobb och jag har fullt förtroende för Jimmy Åkesson, och det har jag sagt många gånger till media också. Jag tycker att Jimmy Åkesson ska fortsätta så länge han själv känner att han har glöden och så länge han själv vill och orkar. Och det verkar han kunna göra många år till. Sen då? Mm. Ja, sen så får någon annan diskutera vem som ska ta över. Men du vara intresserad? Jag är 26 år, precis fyllt 26 år och är fullt fast besluten om att fortsätta vara ordförande för SDU. Och det är SDU jag har mitt stora engagemang idag. Det är SDU som jag har mitt stora hjärta och jag hoppas kunna fortsätta där. Mm. Tack så mycket Gustav Kasselstrand för att du kom hit idag. Alldeles strax, Centerns presskonferens, trots att det inte är deras dag idag. Då så intervjuar Mats Knutsson, statsvetarna Katarina Barling och Jonas Hinnfors.